nu finns på plats i publiken i Stockholm och som helt avvisar Kinas försök till inblandning. Så här sa den kinesiska ambassadören till vår reporter i eftermiddags.中国人民不欢迎瑞典文化官员到中国去访问，他们损害了中国的利益，损害了中国的国家尊严，伤了14亿中国人民的心。我们也奉劝那些瑞典一些人士不要一而再、再而三的做损害我们两国和两国人民友谊与合作的事，就像瑞典政府官员不顾我们的劝告，执意要出席颁奖这样的颁奖仪式。 Yttrandefrihetsföreningen Svenska PENS författarpris har blivit en kugge i något som håller på att eskalera till en diplomatisk kris mellan Sverige och Kina. Den svenska medborgaren och förläggaren Gui Minhai är årets pristagare av Tucholsky-priset som varje år delas ut till en författare som är förföljd eller hotad. Gui Minhai startade ett förlag i Hongkong år 2012 som ger ut böcker om Kinas kommunistiska parti. Han sitter fängslad i Kina eftersom han påstås ha avslöjat kinesiska statshemligheter. Vi hade ju räknat med reaktioner förstås, men att det skulle nå en nivå där det handlade om relationerna mellan Sverige och Kina hade vi inte räknat med. Och inte heller kanske att det skulle riktas de här mer eller mindre vaga hoten mot Svenska PEN. Utrikesminister Ann Linde vill inte göra en intervju med oss. Istället hänvisar Utrikesdepartementet till hennes uttalande i TT där hon bland annat säger att Sverige har framfört till Kina att man ser mycket allvarligt på att en utländsk stat talar om för ett annat land hur regeringen bör agera. Alldeles nyss anlände kultur- och demokratiministern till Sven Harrys konstmuseum i Stockholm för att dela ut priset till Gui Minhai. I Sverige råder yttrandefrihet. För mig är det självklart att vara här på utdelningen ikväll som kultur- och demokratiminister. Men vad säger du om att du själv hotas att bli portad från Kina? Igen så får det stå för dem. Vi har yttrandefrihet i Sverige. Det ger Svenska PEN möjlighet att utan påverkan dela ut det priset till vem de vill. Och som kulturminister så är det självklart för mig att vara här ikväll. Tack. Ja, kulturministern portas från Kina. Hur uppseendeväckande är det här beskedet, Elisabeth? Det är uppseendeväckande. Det är aggressivt. Gui Minhai är svensk medborgare som sitter fängslad på oklara grunder sedan 4 år tillbaka. Och det här har redan lett till ansträngda relationer mellan Kina och Sverige. Men det här tar det till en helt ny nivå. Jag skulle vilja säga att vi nu har den diplomatiska kris som Sverige försökt undvika så länge. Mm. Varför agerar kineserna så här? Ja, Kina har i 2 år, ända sedan den nya ambassadören tillträdde kan man säga, fört en ganska hård påverkanskampanj mot svenska journalister, medborgarrättsaktivister och forskare. De som kritiserar Kina, de hängs ut, de förtalas och de påverkas på olika sätt. Och kom ihåg vilken hatkampanj det blev i Kina när de här kinesiska turisterna avvisades från ett hotell i Stockholm mot Sverige. Och det här sker lite överallt i världen. Och det visar ju bara vilket självförtroende Kina har just nu. Det är liksom en försmak på den nya supermakten Kina, hur de kommer vilja diktera villkoren för vad som får sägas i världen. Mm. Du, än så länge är det verbala hot. Tror du att det kommer få några andra konsekvenser? Ja, nu vet vi inte hur långt Kina är beredd att gå i det här fallet, men de är ju definitivt kapabla att sätta hotelser i verket. Kom ihåg hur det gick när norska Nobelkommittén gav fredspriset till den kinesiska dissidenten Liu Xiaobo. Då straffades ju Norge med helt frysta diplomatiska relationer i 6 år. Export av norsk lax stoppade, företagen fick problem. Där är vi ju inte än, men det här ställer ju definitivt den svenska regeringen på prov, för att det kan komma att kosta dyrt att försvara yttrandefriheten. Vad tror du att nästa steg blir? Ja, jag väntar med spänning på att se vad som händer efter att Amanda har delat ut det här priset. Mm.